Mene, mene, tekel och fasin. Orden är skrivna med Guds hand. Belsasar, du har hädat. Du prisade gudar av guld och silver och drack ur heliga bägare. Jag förstod det. Hör uttydningen av skriften. Ditt rikes dagar är räknade nu. Det är slut. Gud förklarar ditt rike snart för slut. Du med Babylon har blivit väg på en våg och befunnen för lätt. Det sista ordet betyder att ditt rike har blivit delat mellan meder och perser. Och du, kung Belsasar! Ja? Det är slut. Nåja, jag trodde inte ett ord av det. Men ge honom purpur och kedjan och hylla Daniel, denna tredje man av detta kortlivade rike. Titta! Den persiska armén, en timmes väg härifrån, kung Darius är på väg med sin armé. Jag flyr inte. Jag väntar på Darius i min kammare. Om inte någon annan hittar honom först. Kungen är död. Det är så, mina herrar. Som rikets tredje man i Babylon, Daniel, föreslår jag att du följer med mig och Alred och välkomnar Darius vid porten. Han kanske låter oss leva. Och det skedde så som Daniel profeterade. Belsasar dödades av onda konspiratörer och Darius av Medien blev kung. Och den nya kungen tyckte bra om Daniel, vilket bara gjorde de andra förstarna avundsjuka. Hjälp mig att återbygga den här stadens storhet. Vill du det, Daniel? Med Guds hjälp ska jag göra det, Darius. Det ska vi alla, kung Darius. Ja, då får jag önska er god natt. Alred, om vi ska få allt som vi vill, då måste vi bli kvitt Daniel. Ja visst, Darius tycker för mycket om honom. Daniel måste bort. Det är någon där. De hörde oss. Vakt, vakt. Efter dem. Den vägen. Kom igen, jag såg det här på film en gång. Aj! Där är de! Jag stukade foten. Åh nej, det hände ju aldrig på film. Vi måste gömma oss någonstans, snabbt. In här, fort. Sold! Var försiktig med honom. Skrekolos är det starkaste, elakaste lejon du någonsin får se. En riktig människoätare. Bra, det här är rätta stället för honom. Det har gått 3 dagar. Titta, den är bra nu. Det gör inte alls ont. Shh, Daniel ber. Tack ska du ha, Peter. Men när jag ber kan ingen störa mig. Sara vill följa med oss ut. Kan vi vara säkra här? Absolut.
Nebitsa och Alret såg aldrig vem det var de jagade i mörkret. Men varför gör du ingenting åt dem där två? Vi varnar ju att de är ute efter dig. Jag är tacksam för varningen, Peter, men Gud ska beskydda mig. Under tiden behöver Darjaves dem och mig tydligen. Jag måste gå. Hörrni, kolla där! Det är någon skum typ som följer efter Daniel. Kom! Jag är ledsen, men Daniel gör inget fel. Han till och med ber tre gånger om dagen. Då gör vi bön till ett brott. Va? Ja, jag ska få Darjaves att skriva en lag. Så i 30 dagar kommer ingen att kunna tillbe någon gud eller människa. Förutom kung Darjaves. Om någon gör det, om någon ber till exempel, kommer han att bli kastad i lejongropen. Vilka eländiga, elaka förrädare. Där är de! Vakt! Vakt! Jag går till Darjaves. Du tar hand om dem. Kom igen, vi klättrar upp här. Där är de! Så du säger att under 30 dagar får ingen tillbe någon utom mig? Ja, av respekt för dig ska vi försöka alla andra, gud eller människa. Alla som bryter mot lagen blir skyldiga till uppenbar respektlöshet mot er och er auktoritet. Ja, och så kan det ju inte vara. Nej, Ersnod. Och som straff ska de bli kastade till lejonen. Aj! Ducka! Aha, miss igen! Det kungliga sigillet, Ersnod. Nu är det en oåterkallelig lag. Din lag hedrar mig verkligen, Nebitsa. Jag tackar dig. Och jag? Dig, min herre. Vi struntar i dem. Ja, jag har fått nog för idag. Ja, jag känner till den nya lagen, men jag kommer ändå att be till min gud. Det är det de räknar med, så gör det i hemlighet. Nej, inte vid fönstret så hon kan se dig. Jag är stolt över min gud, så varför ska jag gömma mig när jag ber? För att rädda ditt liv. Rör inte ni arresterade! Nej, inte Daniel! Inte du! Lag är lag och måste lydas, ers majestät, även av kungar! Var inte orolig, Darjaves. Min gud ska skydda mig. Det vet jag lika säkert som jag vet att du blev lurad att skriva den där lagen. Det är sant. Jag kommer tillbaka vid soluppgången. Kasta ner honom! De har inte fått mat på flera dagar. Åh Gud, om din tjänare är värdig så sänd en ängel att skydda honom. Så han kan fortsätta tjäna dig och sjunga ditt lov. Visa Gud, jag är skyddad av en Guds ängel. Rulla undan stenen! Ta i! Daniel! Åh, Daniel! Han rör sig inte. Han vaknar nu. Han låg och sov med lejonen. Daniel! Du är välsignad. Vakter, arrestera förstarna Nebitsa och Alret. Ta hit dem, så får vi se om de är lika välsignade. Daniel, inte en skråma på dig. Kära Daniel, din gud är den levande guden. En gud som gör under. Sprid ordet, Darjaves. Berätta för hela ditt folk om den stora nyheten. Daniels guds storhet. Låt guds ord höras över hela ditt kungarike. Det ska jag, Daniel. Jag lovar dyrt och heligt att jag ska det.
Prisa Gud. Prisa Gud. Jag kommer aldrig att glömma det här. Men nu måste jag tyvärr gå. Och vi måste också gå. Kom, Peter. Kommer. Wow, vilka hungriga lejon. Tack. Det där lejonet försökte få en tugga av mig. Tack detsamma, ditt odjur. Så lät kung Darejaves skriva en kungörelse för att alla skulle frukta och ära Daniels gud. För han är den levande guden och hans välde varar evinnerligen. Han befriar och räddar och han gör tecken och under i himlen och på jorden. Och han är den som räddade Daniel ur lejonens våld.